Eh, Uppgift 14, diagnos 1, matte 2C. Men jag ska lösa bara eh, lösa det. Okej, okay. eh, eh, hur den ser ut. Eh, om jag sätter in den här som är ettan, den här som är tvåan, den här som är trean. Om vi använder tvåan och trean, för att bli av med z kanske det kommer att gå bra. Om vi multiplicerar 3 med 2 äh, kanske. Så vi kan börja först med 21, Vi multiplicerar med äh, med Okej, okay. vi multiplicerar med 2, 5, x, adderar med 4 i. Subtraherar med z eller kan 35. Om vi multiplicerar det med 21, så får vi. Nu börjar jag med tvåan nu. Eh. Och så får vi 10x adderar ja, med det. produkten blir det 8 i. Så tar vi med tvåz är lika med 70. Och tvåan är 4x. Alltså tvåan den här nu. 4x adderar ja, med två i. Det med två z, är lika med tjugoåtta. Så, den här är noll. Då har vi fjorton x, tio y är lika med nittioåtta. Kan man förenkla det med två? Jo, det kan vi förenkla. 7 x plus fem y är lika med 45. 48, nej, 49. Blir det 98 då? Ja, oh, precis 48. Då är vår första då är 7x plus 5y är lika med 49. Vi döper den för 5. Nej, 4. Jag vill inte ha den. Så 4. Okej. Det nästa vi ska göra är att vi ska använda 1 och 3. Alltså 1 och 3 igen. Men den här gången multiplicerar jag 3 igen med 3. Så 5x. Där har den 4 i minus z är lika med 35. Då multiplicerar jag med 3. Så so får jag 15x. Ja, ah, där är vi med. 12 i. Subtrahera med 3Z. Elika med 70, 70, 105. Så, och sätter vi in tvåången igen, den här tvåången. Nej, 1. Tan. 1. Förlåt, det var inte vändningen. Det var ett och tre skulle vi använda precis. Så den här öppen nu. Vi ska där den med den. X så trame I. Jag där med tre sätta eller likna 4. Och där här blir noll. Så har vi 16 set och 16 x. Därar vi med 11 y med 109. Så har vi 16x. Adderar vi med 11y. Det är 12. Lika med 109. Jo. det har blivit stora tal. Ska vi titta om vi kan... Och vi döper den till 5. Hmm... Skulle vi kunna göra bättre? Nej, jag tror inte det. Ja, just det. Vi kunde... Ja, <laughs> ah, det gör ingenting. Okej. Okay. Om jag använder fyra nu. Fyra. Jag skulle ha en annan penna. Så att det blir ingen. Fyra e, nu. Fyra. Så har vi sju e, x plus fem y lika med 49, Minus sju x där. Minus sju x där. Så har vi fem y är lika med 49 minus 7x och den dividerar vi med 5. Dividerar med 5. Så har vi y är lika med 49 minus 7x vi med 5. Och då kan vi använda, vi har använt 4 så kan vi använda 5 nu. Nästa. Sätter vi in värde på y så har vi 16x Plus 11 i multiplicerar med 49 minus 7x multiplicerar dividerar med 5 eller lika med 105. E, nej, det var fel där. 109 ska det vara. Inte 100. 109 ska det vara. För att bli av med den femman så i nämnaren så multiplicerar jag allt med 5. Så har jag 16 multiplicerat med 5 är 80x. Plus 11 blir det nu. Vi har blivit av med den 7x. Är lika med 109 multiplicerar med 5 får vi 545.

Även på höger led. Så den här är 0 nu. 80x Nej, förlåt. Det var 3x kvar där. Så har vi 3x, är lika med. Vad blir det nu då? 545 549 Nej, 539. 39 där. Ah. Det är för höga siffror, jag gillar inte. Det är för höga siffror, 39. Hoppas att ni kan hitta bättre sätt att göra den. 500, den här. Eh, minus 539. Så får vi 6. Divider med 3. Divider med 3. Så har vi x är lika med 2. Så om vi går tillbaka här nu då har vi x är lika med 2 och y hoppas att vi hittar snart. Här har vi y där kan vi hitta så har vi y är lika med 49 minus 7 multiplicerat med 2 dividerat med 5 och den ger oss 49 Minus 14 som vi såg där. 7 gånger 2 är 14. Då har vi 35 dividerat med 5 så får vi y är lika med 7. y är lika med 7. Och sen, där vi beredd med z. Då. Så har vi z. Nu ska vi använda ettan, då. ettan. Så har vi 2 minus 7 plus 3z är lika med 4. Negativ 5 plus 3z är lika med 4 plus 5 där plus 5 där. Då har vi 3z är lika med 9. Dvidera med 3, dvidera med 3. Så får vi z är lika med... Vad blir det? 3. Så Z är lika med 3. Hoppas att ni ser det. Det finns vattenstämpel där, men Z är lika med 3 i alla fall.